Det här är ASICS Gel Nimbus 25. Ovandelen på denna skon är en mjuk stickad mesh som är lite elastisk som gör att den omsluter foten bra. Vi har en väldigt tunn och stretchy plös och en traditionell snörning. Du har ju sprungit denna, Elka. Hur tycker du att den sitter på foten? Den sitter ju som en smäck. Jag tycker att den här ovandelen omsluter foten väldigt skönt. Och bara känslan när man sticker i foten i skon är alltså wow. Riktigt härligt att springa med. På hälkappan här så har vi en vaddering runt om som ligger rätt högt upp. Men även stabil och hård nedtill. Hur tycker du att den sitter i hälen? Den sitter bra. Den klämmer åt precis lagom. Ja, men det är riktigt mjukt och gosigt. Måste jag säga, det bänder in hälen skönt. Mellansulan är gjord i ett material som ASICS kallar för FF Blast Plus Echo. Det är det mjukaste materialet som ASICS har tagit fram hittills. Och det är vi gjort med mycket förnybart material. Kollar vi på skon så ser vi att vi har en tydlig rockig geometri som ska hjälpa till att få lite framåtskjut i steget. Man kan även se till skillnad mot tidigare Nimbus-modeller att det synliga gellet är borta. Det har man nu lagt mer centrerat under skon och lyckats få det 65% mjukare. Är det något du känner av i skon, Angelica? Jag ska vara helt ärlig och säga att jag märker kanske inte av den här gelkudden. Men skon är ju otroligt komfortabel att springa med och rock och geometrin är grym. Då är det dags att ta upp dig på bandet och se vad vi får för värden i skorna. Ja, kul! Då har vi fått lite testvärden här. Viktigt att säga är att detta är ju Angelicas testvärde i de här skorna. Det är inte säkert att om någon annan testar dem att vi får samma värde. Du har 5,76 i energiåtergivning, vilket är ett bra värde. Var det något du kände med skon? Ja, men jag trodde att jag skulle ha högre poäng. Så att, känslan är att det skulle ge mer. Men jag tror också med tanke på min härlandning så hade jag nog fått lite mer energi tillbaka med att landa lite mer på framfoten. Du har ett högt dämpningsvärde också. Alltså det är fortfarande den här wow-känslan när jag sätter ner foten i skon. Och den har väldigt skön dämpning. Så att, det resultatet är helt klart godkänt. Och så hur konsekvent du springer då? Får vi 6,37, vilket är också ett bra värde, vilket tyder på att du är ganska stabil. Hur känns stabiliteten? Den känns bra. Det är ingenting att klaga på där överhuvudtaget. Den sitter på foten helt enkelt. Vem tror du att denna skon skulle passa till? Till de som verkligen är ute efter komfort och vill ha en riktigt skön och väldämpad sko. På både korta och längre distanser.